tänkt rätt länge på att sticka hemifrån. Han ville norrut, skulle skaffa ett jobb, men nu vaknar han upp i Katrineholm. Här har jag Hawaii, fickan av sin far. Det enda minne som hans farsa lämnat kvar. För på en ö, det är snart 52, sitter hans far sen 1972. Järnvägscafé i Katrineholm. Tänkte Hawaii, här kan jag börja om. Ett hederligt jobb är precis vad jag behöver. Någonstans att bo och lite pengar över. Lager, en bit utanför stan går Hawaii Persson 8 timmar om dagen. Stadshotell fredag, lördag kväll. La la la. Passion blues.